Idag så firar kyrkan Jungfru Marie bebådelsedag under temat Guds mäktiga verk. Vi firar att Maria, en ung tjej, får reda på att hon ska få föda Jesus, världens frälsare, den som ska rädda folket. Hon får det budskapet genom en ängel. Och hon får se vad som ska komma. Och tänk att en fantastisk dag för oss också som kyrka här att få fira en ny vision och få en blick för det som ska komma. För att det hör så tätt samman. Vad är det vi gör som kyrka? Vad är det vi ser framför oss i den här visionen? Jo, men det är Jesus Kristus. Jesus Kristus är det han det handlar om. Allt vad vi gör som kyrka, allt vad vi är som kyrka, det handlar om honom, Jesus Kristus. Gör det inte det, då kan vi lägga ner. Då kan vi gå och göra något annat. Det måste få handla om honom som är huvudet för kroppen. Paulus talar om kyrkan som Kristi kropp och Jesus som huvudet. Och Gud, han är huvud. Ett huvud som ger kroppen med ljus och som har ögonen som ger på något sätt blicken framåt och leder sitt folk. Vi ska få läsa från Mika, gammaltestamentliga texten för idag. I Mika 5, vers 2-5 så står det så här. Men du Betlehem Efrata, som är så liten bland judatusenden. Från dig ska det åt mig komma en som ska härska i Israel. Hans ursprung är före tiden, från evighetens dagar. Därför ska han överge dem fram till den tid då hon som ska föda har fött. Då ska resten av hans bröder få vända tillbaka till Israels barn. Han ska träda fram och vara en herde i Herrens kraft, i Herren sin Guds namns höghet. Och de ska ha ro, till han ska då vara stor intill tidens ändar. Och han ska vara vår frid. Det här talar Mika, profeten, ut flera hundra år innan Jesus föds och uppfyller det här löftet från Gud. En tid av förvirring, en tid av rädsla. Nordriket i Israel har fallit. Och Gud talar om att det kommer bli tufft framöver. Och det kommer verkligen vara som att jag överger er. Men jag gör inte det. Förra veckan så fick vi höra om när Israels folk vandrade i öknen. Och trots att Gud var så nära med dem så var det ändå samtidigt väldigt öken. Och det var inte alls så att de kände Guds närvaro och hade lagt sig lajvan för det. Och det finns tider då Gud tycks vara långt borta. Men då handlar det om att hålla fast vid hans löften och vid hans trofasthet. Att han gör det som han har lovat. Och han har lovat att inte överge sitt folk. Han har lovat att är det en tid av tystnad eller en tid som känns planlöst så är det inte för alltid. Och han lovar här om en herde. En herde som ska komma och leda sitt folk. Och vad är en herde? Är det inte bara ett jobb, en uppgift, utan en herde lär känna sin flock med får. En herde leder sina får med fast hand och fåren vet att det är han som vet var föda finns. Det är han som beskyddar oss från faror. Det är han som på något sätt vet var vägen går. Det är han som är våra ögon. Det är han som är vår vision på det sättet. Och genom Bibeln och genom det sätt som Gud leder oss så är det ofta med en dubbelhet. Redan nu men ännu inte. Redan nu så finns Gud med folket när Mika talade här. Men det har ännu inte uppfyllts så som det ska göra en gång. Och när Jesus talar om Guds rike så talar han om att det är här. Och samtidigt så är det ännu inte här i sin fullbordan. Och så är det också när vi går med en vision
för våra ögon. Att den talar om, vår vision talar om vad det är för kyrka vi ser här och nu. Men också någonting som vi får längta efter. Någonting som vi tror att Gud ska få bygga och verkligen forma och göra ännu större och ännu klarare. Och varför har vi då en ny visionsformulering? Dög inte den gamla? Har den blivit för gammal? Den är väl inte så gammal? Nej. Den är drygt 10 år, lite mer. Och den har burit och tjänat väl. Men jag tror att för varje generation och för varje tid så behöver vi hitta våra ord och våra uttryck. Ibland så kan vi leva på ett uttryck ganska länge, ibland så är det för en kortare tid. Och vi har upplevt ett behov av att få sätta nya ord på. Det är samma sak vi sysslar med, det är samma sak. Vi gör samma sak som kyrkan har gjort i 2000 år. Vi följer vår herde som går för oss. Det är det vi gör. Vi lever, vi gör vårt bästa för att låta honom leda oss när vi utför missionsbefallningen. Att göra alla folk till lärjungar. Men jag tror att det är viktigt för oss också att få sätta våra ord på det så att vi gör det till vårt. Vad är vår del i det här som är festkyrkan i Ängelholm? För det finns flera kyrkor i den här stan. Vi står inte ensamma i det här uppdraget. Tack Jesus för det. Och låt oss välsigna de andra kyrkorna som finns här som också kämpar för samma sak. Men att få sätta våra ord på det. Och jag tycker vi ska vara stolta och glada över den vision som har burit oss fram dit där vi är idag. Och jag tänkte att vi skulle få ta avsked formellt också. Här har vi. Vi vill att människor i Ängelholm med omnejd ständigt ska komma till tro på Jesus Kristus och att människor får fördjupas i sin tro. Att vi nu har en ny visionsformulering innebär inte att vi inte vill det här. Vi byter inte riktning, men vi sätter nya ord på det här. Och låt oss bara, kan vi inte bara tacka Gud? Vi ber lite kort och så tackar vi Gud för den här formuleringen och för vad den har inneburit för vårt arbete hittills. Tack himmelske Fader för att du har lett oss i den här visionen och tack för att vi har fått se människor i Ängelholm med omnejd komma till tro på Jesus Kristus. Och tack för att vi har fått fördjupas i vår tro här. Tack för att du har byggt din kyrka, att vi får vara vår del av det här och att vi har fått göra det genom den här visionen. Ge oss nu kraft att få med en ny blick, en förnyad styrka, en förnyad glädje få gå vidare i det. Tack Jesus för det som har varit och tack för det som ska komma. Amen. Nu lämnar vi den här till Jesus att ta hand om och vårda frukten av det. Och så har vi vår nya vision. En kyrka som återspeglar Guds hjärta, bär varandra och betjänar människor var helst vi befinner oss. Varje dag. Det här är inget annat än Jesus som bygger sin kyrka. Det handlar om honom. En vision som vi vill ska kunna få vara på något sätt öppen och bred i sin formulering så att vi var och en ska kunna göra den till vår egen och kunna se vad är det jag har för plats i den här kyrkan. Och samtidigt så vill vi också att den här får på något sätt leda oss och hjälpa oss att sätta tydliga målsättningar. Sätta riktning för det vi gör. Att ha den här i ryggen när vi på något sätt talar om vad är det då konkret vi vill göra. Om detta är vår vision, det vi ser framför oss. Detta är vad vi är, det tror jag. Men det är också vad vi vill bli ännu mer. Varför? För att det handlar om Guds hjärta varje dag. Det är honom det handlar om. Det är han som formar oss. Det är han som leder oss. Kanske kan man se visionen på något sätt som en GPS. En plats dit vi vill komma. Och så med hjälp av den här så hittar vi vägen dit. Och det kan vara lite olika vägar. Det finns bara en väg. Jesus Kristus, det vet jag.
Men vårt arbetssätt, vårt sätt att jobba som församling kanske kan ta sig lite olika uttryck. Numera på GPS när man trycker in så när kör man förbi något vägskäl så står det den här vägen kan man också köra. Det tar en minut längre eller tre minuter kortare tid. Och så får vi på något sätt med siktet på att få vara en kyrka som återspelar Guds hjärta. Så får vi ledas i vårt arbete genom det här. Och vi börjar med Guds hjärta. Varför? För att det är där allting har sitt ursprung. Gud har skapat inte bara oss som kyrka. Gud har skapat hela den här världen. Alla människor. Varför? För att han vill. Det är det vi vet. Sen kan vi spekulera i olika planer och olika syften och sådär. Men det vi vet är att Gud ville skapa den här världen. Det kommer från hans hjärta. Och vi vet att Gud är en kärleksfull Gud som älskar. Och älskar så mycket längre än vad vi har förmåga. Inte bara att själva göra utan förmåga att förstå. Så att få ta fasta på Guds hjärta. Och att vi får som kyrka återspegla det hjärtat. Den otroliga kärleken som Gud har. När han inte bara skapar. Utan han också väljer att bli människa. Och att ge sitt eget liv. För att vi ska få ha liv. Det är hjärtat. Och det här är en relation som vi behöver få växa in i. Och fortsätta gå in i. Att lära känna någon är ingenting man blir färdig med. Vissa personer ibland, ja, kan man känna nu är jag färdig med den. Men det är för att vi är bristfälliga i våra relationer, i vår kärlek. Men om vi ska vara ärliga så blir vi aldrig färdiga. Vi kan aldrig lära känna en annan människa färdigt. Vi kan aldrig lära känna Gud färdigt. Men vad innebär det att lära känna någon på riktigt? Att kunna få vara så ärlig och öppen så att man förstår vad det är som rör sig på djupet i det innersta. Vad är det den här personen drömmer om? Vad är det den här personen längtar efter? Vad är det den här personen är beredd att satsa allt på för att uppnå? Det är det på något sätt som rör sig i hjärtat. Tänk att få lära känna Gud som har skapat världen på det sättet. Få lära känna hans innersta längtan, hans drömmar. Och det är på ett sätt inte så svårt, för han har plitat ner det här i Bibeln. Här får vi lära känna Guds hjärta, hans drömmar, vad är det han brinner för? Vad är det han brinner för? Han brinner för den här världen. Han blöder för den här världen, han gråter för den här världen, han jublar över den här världen när den vänder sitt hjärta till honom. För det är då vi hittar tillbaka till vårt ursprung. Det är då vi hittar tillbaka till det som vi är skapade till. Våra hjärtan är skapade för att ledas av honom. Inte irra på sin egen väg på olika håll. Utan våra hjärtan är skapade för att ledas av Guds hjärta. För han är den som känner oss på djupet. Och verkligen vet vad som rör sig här inne och vad vi behöver. Så tänk. Tänk att få vara en kyrka som återspeglar Guds hjärta. Att få gå inte bara som en samling individer med något gemensamt intresse här på söndagar. Utan att få gå som en kropp med ett hjärta. Bibeln talar om att kyrkan är en kropp. Och i en kropp så finns det ett hjärta. Och vi kan försöka synka våra hjärtslag med varandra. Och hitta metoder för att komma överens och man kan ha omröstningar och så vidare. Och vi kan nå hyfsat långt på det. Men så upptäcker vi ganska ofta ändå att vi hamnar i otakt. Och vi synkar inte alltid riktigt. Och om jag ska här försöka synka med alla medlemmar i den här kyrkan, alla 200 plus medlemmar. Då är det ju över 200 hjärtslag som jag ska försöka synka med. Och ska man bestämma möte och försöka se vad brinner vi för, vad brinner du för och kan vi mötas där? Det blir svårt.
Men ganska ofta så är det så vi gör. Vi försöker matcha och ha möten för att komma överens och så vidare. Men tänk om vi kan få låta Guds hjärta sätta rytmen för våra hjärtan. Om vi alla vänder oss mot Gud och vänder vårt hjärta mot honom och ber: Gud, låt mitt hjärta få bulta för det som ditt hjärta bultar för. Låt mitt hjärta få slå i takt med ditt. Då är det samma hjärta som vi synkar mot. Då är det samma takt som vi synkar mot. Sen så kommer det ta sig olika uttryck. Och Gud är så stor så att det finns ingen av oss som kan förstå hela hans hjärta. Och där kommer vi någonstans få se olika delar av Guds hjärta. Han kommer ge oss ögon för olika saker. Men det kommer vara del av samma hjärta. Samma hjärtslag, samma längtan, samma kärlek som han har. I första Timoteusbrevet, kapitel 2, så uttrycker Paulus något av det som ligger på Guds hjärta. Först av allt uppmanar jag till bön och åkallan, förbön och tacksägelse för alla människor, för kungar och alla i ledande ställning, så att vi kan föra ett lugnt och stilla liv på allt sätt gudfruktigt och värdigt. Sådant är rätt och behagar Gud, vår frälsare, som vill att alla människor ska komma till insikt om sanningen, ska bli frälsta och komma till insikt om sanningen. Ty Gud är en, och en är medlare mellan Gud och människor, en människa, Kristus Jesus, som gav sig till lösen i allas ställe. Det här är vad Guds hjärta har bultat för från första början. Han skapar den här världen som han älskar. Han talar till den här världen som han älskar. Och han sände sin son att dö för att han älskar hela den här världen. Alla människor. Och han vill att alla människor ska räddas och komma till insikt om sanningen. Förstå vem han är. Det är vad Guds hjärta bultar för. Som kommer ur hans kärlek och hans enorma nöd för alla våra hjärtan som finns här ute i världen och som irrar iväg på olika saker. Men tänk om vi då som kyrka kan få stå med i det här uppdraget som vi har som kyrka. Att få föra människor fram till Jesus. Det handlar inte om att vi ska föra människor in i vår förening eller vår gemenskap. Självklart ska vi välkomna människor in. Men det handlar om att vi som kyrka får föra fram människor till ett möte med Jesus Kristus. För det är han det handlar om. Om vi som kyrka kan få återspegla Guds hjärta. Om det är vår bön. Så kommer vi också få upptäcka hur det drabbar oss. Ber vi den bönen så kommer det också göra någonting med oss. Vi kommer börja känna för människor som vi aldrig trodde att vi skulle göra. Vi kommer upptäcka attityder hos oss själva som vi inte är så stolta över. Men i takt med det här får vi ta det tillbaka till honom, till Jesus Kristus. För han har lovat att vara vår herde och att leda oss steg för steg igenom det här. Och när vi gör det som församling så tror jag vi får se hur det blir att vi bär varandra och att vi betjänar människor. För vi lever inte längre för oss själva. Följer vi vårt eget hjärta så är det våra egna drömmar som på något sätt blir målet och sätter fokus för det vi gör. Men följer vi Guds hjärta så formas vi av det. Och då blir det oundvikligen så att vi får del av hans karaktär. Och han är djupt osjälvisk. Han har gett sitt liv för oss. Och varje dag så bär han oss. Att få vara en kyrka som är redo att bära varandra. Därför att vi vet att vi är människor med allt vad det innebär. Och ingen av oss kan stå ensam. Inte i vardagen, inte i tron. Vi behöver den gemenskapen. Att generöst få bära och uppmuntra varandra. Att tänka gott om varandra.
Så många gånger som jag har hamnat i konflikt eller inte ens har kommit till en konflikt, för jag har inte ens konfronterat personen, för jag tänker att den tänker om mig på ett visst sätt. Men tänk om jag istället kan få präglas av Guds hjärta och tänka gott om den personen, förutsätta att det som rör sig där är någonting som Gud är. Sen kan man upptäcka att det var mycket annat som rörde sig där. Men återigen, då får vi ta det tillbaka till Jesus Kristus och be honom om hjälp och dela det med varandra. Att vi inte tar på oss ett skal eller en mask av framgång och lycka. Det är inte helt lätt att vara människa. Det är inte helt lätt att få ordning på sin tro ibland. Och jag tror att det ska vara så. Vi behöver kämpa. Det här är inte en quick fix, kristen tro, som löser allting och sen är problemen undanskuffade. Kristen tro handlar om att växa i relation till Gud. Och det är det som vi läste här och förra veckan, att han låter oss möta saker som blir skitjobbiga. Och han prövar oss för att vi ska upptäcka att vi behöver honom och vi behöver varandra. Vi behöver vara ärliga med varandra. Vi behöver, tror jag, många gånger vara mycket enklare än vad vi är. Så här är mitt liv, så här ser det ut. Kan du be för mig eller kan du ta den här uppgiften för mig? Och någonstans se varandra och vara redo att få Guds ögon för vad vi är som kyrka. Vad är det som rör sig? Finns det någon här, Gud, som jag kan få gå in och hjälpa idag, stötta idag på något sätt, vad det än kan vara? Och att vi gör det, inte för vår egen skull, inte för vår egen skull heller som kyrka. Vi kan ha jättetrevligt här inne, fantastiskt goda gudstjänster, men vi är kyrka satta i den här världen för världens skull. Därför att Guds hjärta handlar om alla människor. Det har han uttryckligen sagt i sitt ord. Hans hjärta bultar för alla människor. Och där är vårt uppdrag som kyrka att betjäna människor. Inte för att samla poäng eller tacksamhetsskuld. Utan för att det är vår kallelse som kyrka. Vi ska betjäna utan att förvänta oss någonting tillbaka. I judisk tradition så anser man att ett av de absolut största välgärningarna man kan göra, det är att bekosta någons begravning. För den personen kan man aldrig få någonting tillbaka. Den kan inte betala tillbaka. Då har man på något sätt sagt att jag är beredd att gå in någonstans där jag inte alls kan förvänta mig att få någonting tillbaka. Att få gå in med den beredskapen att betjäna människor som vi möter. Varför? För att vi har fått del av Guds hjärta för dem. Och vi ser dem i Guds ögon, att det här är människor som han älskar så högt. Som han har dött för. Och som han bara längtar efter ska få komma till insikt om det. Och lära känna honom. Tänk om vi, en kyrka som återspeglar Guds hjärta, kan få betjäna människor i det. Och föra dem fram till mötet med Jesus Kristus som befriar och förvandlar. Och vi får göra det. Som kyrka och i det arbete vi står här. Men det som är så spännande är att EFS-kyrkan i Ängelholm finns inte bara här på Metallgatan 31. Utan EFS-kyrkan i Ängelholm finns på varenda plats i Skåne där du och du och du och du är. Där din familj är, där dina vänner är, där du har skola eller arbete, där du har din fritidssysselsättning. Där du är, där är också EFS-kyrkan Ängelholm. Var helst vi befinner oss, varje dag, där har vi chansen att få leva i det här, att få återspegla Guds hjärta och att få betjäna dem vi möter. Det här är inte någonting nytt som vi gör. Vår bön är att vi ska få fortsätta göra det som Gud har gjort genom historien. Och vad är det? Jo, det är att söka upp människor. Att möta människor
Men vad då? Jo, med hoppet. Hoppet om att livet är inte bara det som händer runt omkring omständigheter. Utan livet, det är att lära känna honom som har skapat oss och som älskar oss. Och vi gör det genom Jesus Kristus. Det är vad kyrkan har sysslat med i 2000 år och det ska vi fortsätta göra. Och tänk om de här orden kan få bli det som på något sätt gör det synligt för oss, verkligt för oss. Den här visionen är det som på något sätt får vara drivkraften i vårt arbete. Vi har så mycket fantastisk verksamhet som händer här och vi är så många som är involverade i olika uppgifter. Och ibland så är det lätt att på något sätt bara se uppgifterna för det som ska göras. Men låt oss få påminna oss om varför gör vi det här? Jo, men för att vi vill vara en kyrka som återspeglar Guds hjärta. Som bär varandra, som betjänar människor. Var helst vi befinner oss varje dag. Jag vill avsluta med att läsa från Matteus evangeliet. Kapitel 28. Det här är inte något som kommer upp på projektorn. Sorry, Emanuel. Jag tänkte att ni ska få lyssna till det här bara. Och det här är helt enkelt på något sätt den första visionen. Och den vision som håller för alltid. Det här är någonting som har gällt ända från Jesu himmelsfärd. Och den kommer gälla ända tills hans färd tillbaka hit. När han kommer åter i härlighet för att döma levande och döda. Och etablera Guds rike i sin fullhet. Jesus trädde fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla allt vad jag har befallt er. Och se, jag är med er alla dagar till tidens slut.